kolla. Inkassera skatter åt en snikne. Arrogante, hänsynslöse prins jag. Robin Hood och Lille Ron springer genom skogen. Oh, alltså skojigt med varann, vi glada vänderslag. Vad sa du, Robin Hood och? Lille Ron. Naha, jag tyckte ju... Kommer du inte ihåg dem? Jo, men jag tyckte ni sa Andreas. Alltså skojigt med varann, gamla vänderslag. Ja, det är typ Andreas. Ingen av dem kunde veta att fatten som de dricker kunde vara något farligt i sig. Nej. Hampa och ingen dricka. Vet du så? Och den här fittbanan hatar jag. Den här är en av dem jag tänker ta väck. När nya pluton. När det där nya grejset. Håller ni med om att det här är cancerbanan? Nej, den är trevlig. Ja, jag åker upp hit i hörnet och blir ihjälskjuten. Ja, du åker till höger va? Mm. Har någon av er skett i sinnet? Nej. Jag tror det, jag är inte säker. Jag tror den där fick man ju på sommareventet i somras, Jonas. Robin, åker till andra håll istället. Finns det inte så mycket ställen för dig att gömma dig, jag tänkte på. Robin, du ska ju vara typ i stan och försöka hjälpa dem. Fan, och så vaktade han fram en sån där som Robin nyss spelade. Vad spelar han för något då? Jag trodde det var Wolverine. Det var den jag fick ett skott på, men den liknar hans Hellcat. Wolverine? Det betyder hjälp. Ja, så du. De har folk i basen för att vänta på. Ja! Det är klart det inte funkar när jag kör. Jag sköt den där VK-30 i hatten. Hur mycket som helst. Det är klart det inte funkar, fan. Inget bra det. Vart är du? Du har ju massor på... den här sidan och skjuta över järnvägen. Mm. Helt smörgåsbord. Oh shit. Skjut den där körs istället. Jag hoppar på det. Nice. Ja, jag har ju inget jävla val. Nej, valet har ju varit. EU-valet, har det varit det, eller är det? Nej, det är ju snart. Hoppas vi går ut ur EU då. Det kommer vi inte göra. Det är typ bara AFS och Nationella fronten som vill det.
Fan, EU vill ju förstöra internet. De vill ju fucka allting vi har. Robin, hur går det? Göm dig bakom OI:n. Ja, det där har jag gjort hela tiden för jag från andra OI. Jaha. Det är bra. Du ska ju försöka utnyttja sånt i den grad du kan. Och så visar du fronten mot dem, inte sidan bak. Nu kan du... Följ med han, men kör lite sakta efter. Visa fronten mot dem. Ta dem där till höger nu. Tryck! Ta han Wolverinen här nu till vänster. Han står och siktar mot dig. Skjut upp och fram. Nu är det i dina händer. Och upp och skjut. Snyggt! Då fortsätter du. Och så mot 25 TP så visar du fronten. Jag fick ju in ett sånt jävla roligt skott på... Han ska inte få kappa ut oss. Så. Perfekt. Bra gjort, Robin. Tack så mycket. Och Jonas. Jag gjorde 300 bara. Jag ska uppgradera min Cromwell nu. Jag vart ju så jävla dålig fart i den. Ja, 600 skala. Och 3399. Jag körde ju premium. Nu har jag värsta motorn i Cromwellet. Och värsta pipan och tracks. Men första radio. Ja, med den så fan nog fan bättre med radio. Ja, så Robin vill grinda 8 han. Det är bra det. Jag vet inte vad som har hänt med han. Jag har sagt till han att han ska passa på när det är gånger. Man brukar inte lyssna ändå, så spelar det ingen roll. Han kanske har tagit sitt sunda förnuft och börjar göra det nu. Jag så orkar inte med att du tjatar. Vad kör Jonas då? Panteran. Pantamera. Ska vi köra en klass 10 sen eller? Ja, ingen. Fan. Dags att ni skaffar då. Ja, jag jobbar på det. Varje gång jag kör objekt 257 och M103. Ett sex objekt. Jag åker till den här dödspunkten. Tror du skulle säga dödspungen? Följ med mig, Robin. Oj, där flög det någonting över min vagn. Från basen. Robin, kom här nu. Eller gå till någon ridge. Beach. Ingen strand. Ja, den marschen är redan förstörd. Tyvärr. Stå där nu, Robin, och antingen åka upp ditåt. Varför han förstörd? Ja. Jag har bara 36% finns chans.
fy fan, vad ont i käften det gör. Robin, åk aldrig fram. Alltså jag har sjätte sinnet och inget händer ju här. Robin, akta dig. De står här och som nålar och skjuter. Jag trodde du skulle göra som jag sa. Tralal, lalalal. Vad kul för er. 900 mot er. Life is life. Na. Ont i käften. Lalalalalala. Jaha, Scorpion G tog ett saftigt skott i mig. Viva munizioni colpita, per fortuna non è esplosa. Vad nu Jonas? Vad fan var E100 helt plötsligt där nere nu? Han vart fick... är du Robin? Jaha, bakom mig. Ja, jag jolar här nerför nu. Det där. Oj. Ja. Bella, du står ett tag nu. Du kan inte skit. Nej. Skjuta fåglar. Prova att skjuta loss. Skjut Robin istället. Han ska skjuta fiskbåsar. Jag ska fan... Fan att stenen var här. Nej, kommer de från våran hembas nu så kan jag skjuta. Det är typ det jag kan göra. Life is life. No. Inte Scorpion Gen bara åker fram och skjuter mig, det fattar jag inte. Han är rädd. Tack, äntligen. Fick jag ett skott i AMX:en i alla fall. Känns som en badis över den här, för jag vinner aldrig. Det heter det. Nej, men det beror på lagen. Stor förlust. Jonas sa ju hur stor winrate det var. Ja, den var ju fan inte så bra kan jag säga. Jo, eller testade av ny taktik. Ja, men har vi dålig winrate så... Ska vi köra? Jag vet vad vi ska köra. Ni ska få se. Vi ska köra det där, tycker jag. Och det... Och så en trio på det, det är ju roligt. Ska du ta en trio då också? Nej, Jonas. Inte. Jonas ska förstöra det hela. Mm. Nej, trio får man inte ta när man har dragit an. Alltså. Hoppas på topp tier nu. Ja, typ. Och då drar vi ner i AJ-hörnan. AJ? 1, 2, rakt fram. Kolla vart alla åker först. Nej, Robin, du bestämmer inte.
Du ska bara följa med, vara snäll, följa med. Jag är inte snäll. Nej, då kan jag sätta skott här i dig, bara pum! Då skjuter jag dig också. Åh, fy fan, min chef, pojkar. Ska vi prova att skjuta varandra och se vad som där först? Ja, skjut dig först då. Så skjuter jag dig sen. Nej, det gör ni inte. Kom hit nu istället. HV 2, 3 och... Nej, du fick inte ta 3 och... Nej, 3 och, sa jag. Skjut hellkatten! Ja, hellkatt, hellkatt! Det blir bara en smula av en. Ska vi prova att skjuta alla 3 samtidigt? Det räcker med ett skott, han har ingen skydd. Jag tänker om vi 3 skulle skjuta samtidigt, exakt om vi räknar in den, så vem skulle få skadan? Den som prickar, den som har bäst. Ja, vi siktar inte 100% och sen räknar. Ja, den som lyckas trycka av först. Jag hoppas du inte siktar 100% med den här vagnen. Jag har 24 i reload på den här. Jag har så god lust här, skjuta här bara. Bong. Tänd lyset, Robin. Vad sa du? Tänd lyset. Här har vi mycket jobb framför oss, pojkar. Vadå? Oj! Oj, det är hela jävla laget här. Nej, var inte det jag sa oj till, de som krockar här. Jag har lust att ge M6-erna en kyss här. Är det en premievagn? M6-erna? Nej. Jo. Det är före T29-an. Åh, jag vet. Robin. Ja, ta det lugnt. Ni kan hjälpa till med den här VK. Nykt. Robin. Ja, nu tar vi VK:n först. Japp, han ska bli box. Jag laddar om. Ja, jag och. Nu är jag färdigladdad. Jag åker fram på IM6. Nej, men... Nej, nu drar jag härifrån. Jag är död. Vi har VK fram med dig. Ja, men jag har ju M2 och M6 står skjuter på mig också, så kan jag... Ja, och jag sa att till VK, sa jag. Ja, men det tweetar fullständigt VK just nu. Hjälp mig nu med M6-an. Jag springer och hämtar vatten så länge. Ja, det gör du. Jävla P43. Robin, backa runt den där hörnet där. Backa bara allt du kan. Efter att ha fått ihjäl VK100. Backa. Han kanske dödar mig. Skjuta. Vilket jävels kuklag. Men du har ju gjort 2 kills i alla fall. Alltså, vad är det för efterblivna människor här? Vadå? Ja, VK 4503 och IS1S. Mm. Braspelare.com. Mm. Na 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 na. Ja, jag ska gå ut ur matchen. Jag glömde det. Jag vet inte, vad du som glömde det. Påven glömde också det. Kallar han påven? Är du kvar i matchen, Robin? Kör, eller? Nej. Nej, men jag ser inte det.
Na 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 na. Life is life. Eine six. Nu ska jag testa min Cromwell igen. Med rocking, bättre. Rocking and rolling. Motor. Nej, förlåt. Ja. Det var fel vagn här. Den skulle jag inte ha. Det var den jag skulle ha. ARL ska du väl ha? Den ska jag ha. Jaha. Just nu. Match till, sen ska jag ta självsmått. Va? Vad svarar du? En match till, sen ska jag ta självsmått. Nu? Ja, jag har inte ätit kvällsmått idag. Nej, inte jag heller gjort. Jag har inte ätit någon middag ens, ja. För tidigt att äta än. Ja, du äter ju mitt natt. Mm. Jaha, pojkar, vart drar vi? Ön eller upp till C1? Jag har fan lust att gå ön, ja. Jonas, det var dig jag menar. För han kör ju TD, ser jag. Jag har 62 vinstchans eller vad? Det känns ju betryggande. Robin, kom ut här på ön innan ön och stå och snajpa. Här vid trädena. Tjallal. Oh! Det där var nära det, Jonas. Tjallalalalalal. Såg du, Jonas? Har du lite flytväst på honom? Nej. Jo, då måste du skaffa, vet du. Du behöver ha flytväst på dina vagnar. Alfa-lin. Ja, det konstaterar vi ju när vi körde Stronghold. Mm. Nej, inte Jaja blev så glad. Jo, vi skulle bara vända och då. Färdig. Men Jaja? Klanen. Det konstiga namn de har. Eller deras spelnamn. Ja. Jonas, backa för guds skull om du är smart. Upp efter mig. Alltså den här jävla fittlarmet. Ja, är det som låter? Ja. What else? Nu kom det fram en IPV här också. Jag ska fan gå med hen på den här T-40. Ska du gå med i Främlingslegionen? Jonas, hjälp mig! Kan tyvärr inte, just nu jag måste... Nu kan jag hjälpa dig. Ja, ta skydd. Hjälp mig. Ja, tack. Det var inte jag, men jag tar åt mig äran. I don't care who make me survive. Ja, vi trycker vidare. Robin, skjut den där bra, om det var du som sköt den. Sköt den T-67, va? Ja, var det den som var på väggen, på Robin, dörren där? Robin, på bron, menar jag. Du sköt en leopard. Ja, en leopard, sköt jag. Om du har koll på skärmen så ser du det här lite. Det här, vilka blunder det spelar. Ja, det märks ungefär som att du gör det. Det kan bli en sport i sommar. Life is life.
Och jag väntar fan in er. Det här är cancerartig. Jonas, skjut det! Jag kan inte skjuta. Skjut den! Skjut den! Jävla fucking svinne. Åh! Jävla fitlight som jag var tvungen att ramma. För att jag var inzoomad. Man hittar våra egna med nu. Ja. Jaha. Det var dumt gjort. Fan, skylla sig själv. Nej. Att man åker loco loco. It's a said you loco. Robin, nu går det för dig där nere? Ja, men vart är ni andra då? Jag är här. Jävla IKV, fittluder. Dödder och snus och lörvgällor. Skrik på hjälp, Robin. Varför? Akta! Skjut! Backa! Nej, Robin är död. Backa bara. Nu kommer Arel. Hjälpa dig kanske, nej. Fortsätt. Backa mot järnvägen så att han inte får det så lätt. Nykt, Robin. Du är fan bättre än mig på det här. Victory. Jag fick ett skott, ja. Eller en kill. Och 3,5 i... Master Badget klass 3. Nu kan jag låsa upp någon pipa för 2-3x. Tror vi det. Jobbel fick en kille. Vad gulligt. Kills. Ska låsa upp TR7-radion nu. Jag tänkte komma in en stund senare sen. Köra. Nej, vi får höra så länge. Ja, jag tänkte också dra en sväng för jag måste... Ja, jag måste äta typ fil som jag får leva på nu i några dagar. Nej, fil. Vi får höra sen. Ja, bra. Kul att spela. Hej.